Den första svenska glasspinnen såg faktiskt dagens ljus sommaren 1930. Glasspinnen, som var en amerikansk uppfinning från början av 20-talet, visades för första gången under Stockholmsutställningen 1930 och det blev en jättesuccé. Det var mjölkcentralen i Stockholm som började göra glass. GVs första vd hette Erik Hanner och han hade skickats ut på en studieresa i början av 30-talet till USA. Och där såg han vilken stor produkt glass var. Så kom han hem till Sverige och försökte övertyga den äldre generationen. Men de sa, nej, det tyckte det där glass är så konstigt. Och det är sånt som italienare gör här. Och ska vi verkligen satsa på det? Man hade ett överskott av mjölkfett som man inte visste hur man skulle bli av med. Och då tänkte man, vi kan väl testa det då. Och här kommer en liten nätt smörklick på cirka 800 kilo. Men glassen fanns inte i varje mans mun. Det är svårt att tro det idag, så på 30-40-talet så var det inte okej att äta glass offentligt. Alltså man gick inte och slickade på en glassflut eller åt en glasspinne på gatan om man var vuxen. Utan det kunde barn göra, men det sågs inte riktigt med blida ögon. En solig sommarsöndag räknar man med att 125 000 liter glass äts i Sverige. Men en ökad glasskonsumtion också under den kalla årstiden är motiverad bland annat av glassens höga näringsvärde. Och glassen är inte längre en lyxvara. I Amerika till exempel räknas glass inte som en sötsak utan som ett födoämne. Och ett talande bevis för att det börjar bli fallet även i Sverige är att man på våra regementen utspisade värnpliktiga med glass en gång i veckan. Både välståndet och teknikutvecklingen spelade glasstillverkarna i händerna. I köken blev det först kylskåp med frysfack och sen riktiga frysboxar och frysskåp. Och då kommer också glassen, den här hushållsglassen som efterrätt. Allt, och det etableras på allvar på 60-talet. Så att runt 1970 så har hälften av alla svenska hushåll frysmöjligheter. Rent kulturhistoriskt så är inte Sverige känt som något vidare efterrättsland. Glassen kom in där och fyllde någon slags tomrum tror jag på 50-talet. Åh, jordgubbsripplad vit vanilja lära. Men är inte glasspinnar lite sexigare? Någon gång i början av 60-talet så börjar man med de här avfotograferade glassarna. Tidigare såg det ut så här, va? Och det där är ju inte lika aptitretande som att se en glass avfotograferad. Och någonstans i den där vändan, också på 60-talet, så får alltså glassarna nyhetsvärde. Jag minns själv när man var liten att man såg de här glassarna. Det var ju väldigt frestande. Glassarna väcker inte bara minnen, de är också en tidsspegel. 60-talet är känt för väldigt många olika saker, men den här rymdkapplöpningen mellan USA och Sovjet är en grej som var typisk för 60-talet. Och då heter ju glassarna Zoom och Apollo och Zero. Och den här trenden fortsätter sen på 70-talet när skate och disco lanseras. 70-talet var dystert med oljekris och lågkonjunktur. GB-glass, de gick samman med den argaste konkurrenten Unilever-ägda Trollhätteglass. 10 år senare blev Unilever ensam ägare till den svenska glassindustrin. Och då blev det ett jäkla liv. Alltså. Den svenska kon var helig. Det här skulle vi inte sälja ut det till skumma multinationella bolag, tyckte man. Idag skulle folk bara rycka på axlarna, men då var den ganska stor. Och trots internationella storsäljare som Magnumpinnen lever svenska klassiker kvar som 88an skapad redan 1964. Och kvar finns också den glada GB-gubben. Och det var lite tveksamhet kring den. Det här var ju då sen 60-tal när det var ganska radikal tidsanda. Så att många tyckte att det där, han ser ut som en fet pösmunk, en rik fet. Nej, vi kan inte ha den där. Alltså, det går inte. Till slut så tyckte man då att det här kunde nog bli bra. Och det blev det. Det blev en jättesuccé. Men vilken är då glasshistorikerns egen favorit? Lakrispucken. Den var jag inte alls förtjust i när den kom 82. Men nu tycker jag att den är, funkar bra. Vi måste ha en kopp glass, jam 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 jam, vi är våran glass, käkar bara